Hej mina vänner. Onsdag. Um, svår, uh, svår... beskrivligt läge. Uh, det är onsdag idag och... Uh, det är jättefint väder. För att börja detta. Men vi var ute, men det uh, är jättefint väder i något avseende. Med modifikation, vad detta? Modifikation. För att äh, när jag gick ut med stepi var det minus tio grader som hade varit oväntat. Och det, där, ja, därför är jag ju inte så riktigt förberedd idag, här. Men jag har jättefint skiner, det är nästan vinst eller idealvärde uh, för att göra en uh, eld. Mm. Idag ska jag göra en tunneleld igen och ska se hur det funkar. Ja, uh, nyheternas skull. <laughs> uh, på svensk tv var... Uh, Maripol och vad den staden nu heter och satellitbilder har kommit som visar hela förödelsen. Äh, det är lite grann som Corona <laughs> IQ-test. Men på tysk tv, äh, när jag öppnade sidan, så var någonting som jag såg första gången. Ganska så överraskande. Det var en bara en röd ruta, alltså en riktig knallröd ruta. Med, äh, så typ, om det är äh, katastrofläge eller så vidare. Och där skrev de, äh, tyska, vem det var, utlyste för gas, äh, på tyska, alltså steg gasförvarningssteg, typ. Wow! Då tänker man ju först på alla gasangrepp som vi ska... och så vidare. Kanske till och med på senapsgasen på under första världskriget. Men äh, det var det ju inte så menat. Äh, nu, nu följer i Tyskland en komplicerad verklighetsbeskrivning för oss media. Mm, och den försöker man att börja idag eftersom, ja, de... Det är nog kanske första gången som man är inledningsvis i en fas där någon av de där bojkottgrejerna överhuvudtaget får en verklig verklighetsförankring i en tysk liv. Mm. Entnasificeringen pågår. Och den går vägen över Tyskland också. Den där stoppade man ju, internasificeringen. Ja, det var Hitler och några SS-typer och Himmler och Göring och så. Men vi närmar oss vi närmar oss äh, Wallenbergs äh, mm, konfliktskapande värld. Idag, det går ju vidare så. Jag tar vi... Äh, Und da wie Inter Adolf Hitler, unterm Tarwi IS. Ah. Bli finanziert genom Eriksson. Und <laughs> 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 hier, und hier pratet man um Dieselpreise, Fußfahrer mm. mm, auch so. Das ist ja gut. Oh ja, hat also es scheint so hoffnlos die Plant. <laughs> Jag hade ju ett samtal med någon typ som ska till skogen till Gällivare med en gevär. De är ju rädda nu att eh, rysken kommer. Och vi pratade här igår lite grann om, om det är bra att kunna inom de närmaste månaderna förstå lite ryska. Vi hade det bara som, som diskussionsämne. Mm. Jag har i alla fall va? tio år ryska. Jag mm, så i alla fall tio Ja, det kanske... ja, ja nej, vi, alltså, vi spekulerar. Äh, och alltså, det är ju lite fan att spekulera lite grann om sakerna. Men ändå att viseringen pågår i alla fall. Och äh, tyskarna märker nu också så långsamt vad... Naja, Allt till slut. Jag vet inte så riktigt vad man säger på svenska. Munna som exempel, svinemünde Svinovice på polska. Där myndar jag en flod. Svi, svina heter den på polska. Det mynnar i Östersjön där. Och därför heter orten svinemünde eller Svinovice. Jag vet inte så riktigt om man kan säga så på svenska. Men jag säger detta nu, helt enkelt på svenska. Altmünder, das Swina, ja, äh, äh, den der Floden in Polen, also für den anderen, der äh, ja, Raketforschling Hotel Penemünde, er brät wieder, äh, der im Prinzip äh, aller v um äh, so wie provades. Det finns någon som blev superstjärna sen i USA som gjorde detta. Han heter Werner. Ja, där i alla fall äh, äh, munnar svinar i med rätt riktning mot Bornholm och sen mot Sverige. Mm. Ja, äh, och äh, till... Alltså, är svenska nyheterna tillbaka. Bert har jag nu också lämnat en liten kommentar. Men, eh, alltså Oxenstierngatan där SVT ligger. Och eh, Arsenalsgatan 8, de är ganska nära. Och eh, just nu, alltså det är så, eh, på SVT, alltså, men gott. Alltså det verkar så att alla försöker nu att krypa in så djupt som möjligt i husses rövhål. Va? Mm. Och det, det lär bli värre. Naja. Vi fattar alla våra egna beslut. Ich hatte alle unsere eigenen Beschlüsse. Hosse. April wird in einen ganz anderen Winkel. Ah oh ja, Ja, vad kan man säga vidare? Egentligen är det ju detta, tycker jag, med att själva den där som kan Norberg säga hela tiden. Att det är så viktigt att man utvecklar sig själv. Bara så kan vi ju utveckla samhället. Jag hoppas att jag gör det, att jag inte stannar i, i min bubbla så att jag inte mer kan se omgivningen. Mm. Ja, vi fattar alla våra beslut själva. Det är ju en jättekonstig tid. Alltså, vad ska man göra? Och Allting verkar ju vara helt. Korkat, på något sätt. Fel. Äh, när man deltar i ett samhällsprocess nu och man har gått över den där tröskeln äh, och äh, före ändå sitt liv vidare, som tidigare så är man ju på den där einstein äh, utspråk, att Om du är deltagare i systemet Kann du nicht das System? Und was ist das System? Ja, das ist das, um wir hat in. Mit der Personennummer hier in Sverige. Ja. Und dann kommen alle da mit Daggis, Schule, Studium oder Ürkeswahl, Arbeiter, Pensionen. skola, äntligen, och sen dör man. Detta, är, detta system har oss lett där som vi är nu. I en slutet av en förgrening, som de som ledde oss dit visste att vi kommer till denna muren. Och uh, i något avseende uh, börjar nu den tiden där jag som, per, där jag som person måste mig utvecklas så att jag vill ha ett samhälle, eller om jag vill ha min egen lilla plattform därifrån jag agerar. Och här i här verkar den där plattformen vara ganska så liten. Människorna, de, de, de vet ju ingenting. De vet ingenting! Alltså, här har man verkligen skapat genom medierna en... en det kan ju vara, bara vara genom medierna, en stämning <coughs> Där alla... Jag vet inte, det är ofattbart egentligen för min del. Men med att tänka själv har detta inte så mycket att göra. Absolut inte. Oh ja. Som tur som tur är, alltså jag tror som det nu är. Um är det inte mer så länge? Men vad är inte mer så länge? Mm. Vad är inte mer så länge? Jag tror att det är inte är mer så länge tills de, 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 de människorna som är oegen nyttig. Uh, titta på samhället och försöka göra, göra det bästa av detta för samhället. Jag tror sådana människor träder upp på planet nu. Och det känner man ganska så snabbt igen om, om det är uh, egennyttighet eller inte. Uh, det här, ja, här är min jag har försökt att börja raka med idag med den där automaten. Och sen körde den i mitt kött. <låder> Oförskämt. Då måste jag avbryta. Ursäkta, och, och bara så det är emellan. Men jag tror vi kommer nu till den där punkten där man måste bestämma sig. Vad är viktigt? Investoraktier? vinningskänslor eller ett samhälle där vi blir glada av att ha en samhällsnytta utförandet i sina handlingar. Uh, För mig är jag på något sätt lite grann, jag har ju, för min del har jag kommit så länge över den punkten. Alltså jag, jag är på något sätt klart över den punkten, tycker jag själv. Och äh, nu tänker jag på, på Tyskland och äh, de där äh, gaskonsekvenserna och min mamma också. Mm -hmm. Första april är en bra tid. Jag svävade lite grann genom tyska medierna och allting detta. Så lite grann är. Alltså, alternativmedia. Mm. Ja, detta blir min bidrag till att försöka mig utveckla vidare. Att, äh, börja på något sätt lite grann så en grej i Tyskland startar för en liten grupp där på något sätt så. Och sen kommer det naturligtvis all de där förhindringstekniken från de där sociala medierna. För att vi har lite planerat fel där också tror jag. Men detta kommer i, det finns plan B, C, D, E, F, G, H, I, J. K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U F, V, X, Y, Z. Jaha, ni har det tyska alfabetet. Okej, här med våran husgrej. ja, Jag är, ursäkta att jag är lite borta i mina tankar. Uh, um, ja, det är komplicerat lite grann just nu så en tid. Här händer också hela tiden saker. Det är ju inte så, uh, ja. Som tur att jag har jag steppi här. Som ligger där. Nu har ja, jag steppi. Jag kan visa där, Att jag inte, det ligger här, där. Vilken fin bild till avslutning idag, eller hur? Okej, okay, vi hörs imorgon. Hej då.